Hej och varmt välkommen på gudstjänst den här 11 april. Jonas Bergsten heter jag och vi hörde just den här sången om namnet Jesus. Inget annat namn som kan frälsa. Och det kom faktiskt från förra söndagen då Anna och Peter Jonhög var med tillsammans med Lisa och mig och sjöng. Men jag tänkte, det var så fin den sången så jag ville ha med den här söndagen också. Och varmt välkommen med där du sitter bakom din läsplatta, eller dator eller telefon. Om du tittar nu live eller om du tittar senare så vet om att det är samma Guds ord som blir levande när du tittar. Och idag så handlar det om påskens vittnen. Och jag tänkt på liksom tre stycken ord som ska få liksom sammanfatta. Och det är att liksom vi stannar upp, tar ut riktning och börjar gå. Så liksom kring de orden så kommer den här söndagen att få handla om. Och den första frågan är egentligen, varför firar vi gudstjänst? Varför sitter du där du sitter just nu och tar den här tiden och får vara, liksom lyssna på Guds ord, på sång och på något vis få vara tillsammans? Det är lite speciellt nu när vi inte möts på riktigt, men så gott det kan vara att vi ändå liksom är tillsammans. Och varför har vi en dag i veckan som är söndag, en vilodag, en Herrens dag? Och jag tänker som så att, nu är jag inte någon jättevandrare, men jag har varit ute en del. Och när man ser de här vandringslederna så är det oftast så att, eller det är så att nästa, på det ställe du står så kan du kunna se vad nästa skylt är som markerar vandringsleden. Och tanken är att du för varje liksom skylt så ser du vart nästa steg är och du rör dig på så vis liksom framåt och kommer till målet på vandringsleden. Och man kan faktiskt tänka sig att det kristna livet är en vandring, eller egentligen vårt liv är en vandring. Och är man en troende, en kristen, och du kanske funderar på det här med tron och välkommen med. Och i det här så är det på något vis söndag kan man säga en dag där vi stannar upp.
Vi vill få be Gud få vara med i vårt liv och få liksom se vart är vi på väg. Vi utvärderar hur den här veckan varit. Vad är riktningen framåt och vad är nästa steg? Och det här har vi liksom veckovis, men sen kan man säga på månadsvis, på årsvis och till sist så har vi egentligen hela vårt liv. Så de här stunderna är stunder där vi faktiskt får be att Gud ska få tala in i vårt liv. Att vi faktiskt stilla ner oss, få ta en stund och låta Gud få tala. Och det är intressant att hebreiskan som gamla testamentet skriver på, där används ett ord som är tora, som översätts till undervisning eller instruktion. Men det är intressant att det här ordet, tora, väldigt ofta har hebreiska orden och kommer från verb som är någonting man gör. Och det här ordet tora, det kommer från jara, som är att kasta någonting, som att skjuta en pil. Eller att vägleda, liksom visa på riktning. Och jag tycker ordet vägleda är faktiskt ganska så fint här, för det är på något vis så visar det på vägen. Och det här ordet är ett ganska så generellt ord, så det innefattar liksom budord, det innefattar i andra mindre ord som används i Bibeln. Men det här är det generella ordet tora. Gud ger en riktning, visa på hur lever vi vårt liv. Och i sammanhanget kan man ju nämna att ordet synd, det betyder att missa målet. Så det tar Guds undervisning, Guds ord, det vill peka på vägen för ett liv som det är tänkt att få leva tillsammans med Gud. Och när vi liksom missar målet, då är det liksom lite synd som har kommit i. Men Gud vill visa på vägen fram för att leva ett liv som det är tänkt att vara. Och i andra Timoteusbrevet 3 och 16 och 17 så står det så här. Hela skriften, alltså hela Bibeln, är utandad av Gud. Guds utandad skulle man kunna översätta det med. Och nyttig, användbar, välgörande, hjälpsam. Och så kommer det fyra stycken saker. Till undervisning. Till tillrättavisning. Till upprättelse. Till fostran i rättfärdighet. Så att Guds människan kan bli fullt färdig. Väl rustad för varje god gärning. Och ibland kanske vi har lite svårt för ordet tillrättavisning. Det låter liksom, ja, nu. Men tänk att om man kör bil så tillrättavisar vi oss hela tiden. Nästan varje sekund så korrigerar vi lite i ratten för att hålla oss på vägen. Och på något vis, om vi aldrig skulle bli, om jag ska säga att nej, jag har aldrig blivit tillrättavisad, jag har aldrig varit fel, då tror jag vi faktiskt ljuger. Och på något vis så behöver vi få lite korrigering i vår riktning. Och när vi vet om vem Gud är, vad Guds hjärta är, den heliga ande i det mjuka, fina sätt som han leder oss, så är det faktiskt något väldigt fint att få bli liksom lite, ta in riktningen, få bli visad på rätt väg, som tillrättavisade, visad rätt. Och det är något fantastiskt med det ordet. Man liksom, jag vill att det ska få en ny innebörd och liksom, i det ordet. Men vi tar en liten bön tillsammans här inför fortsättningen på den här gudstjänsten. Och Jesus, jag vill be att du ska vara med den som lyssnar just nu, Herre Jesus. Tack för ditt ord som vill visa på vägen. Som får liksom vara en riktningsvisare. Liksom den här markören så vi vet att vi är på rätt väg. Och vi tackar också att ditt ord är ett levande ord. Som kan tala in i vår situation till mig. Och till den som lyssnar just nu. För det de svårigheter och det som vi har. Som vi liksom behöver hjälp i och vägledning i. Just nu där vi står. Tack att du är med, Herre Jesus. Amen. Och för dagens text så fanns det en text från första Korintierbrevet 15. Och jag vill, vi ska få läsa den och du ska få med, vara med i den. Då står det så här i första Korintierbrevet 15, vers 1-11. Syskon, låt mig få påminna er om evangeliet som jag förkunnade för er. Och som ni tog emot och grundar er tro på. Och genom vilken ni räddas. Om ni bara håller fast vid min förkunnelse.
för om ni gör det, då är er tro inte meningslös. Kärnan i det budskap som jag gav vidare till er och som jag själv har tagit emot var följande. Kristus dog för våra synder i enlighet med skrifterna. Han begravdes, men på den tredje dagen uppstod han från de döda i enlighet med skrifterna. Han visade sig för Kefas och sedan för de övriga av de 12. Efter det visade han sig för mer än 500 troende på samma gång. De flesta av dessa lever fortfarande, men några har somnat in. Lite senare visade han sig också för Jakob och sedan för alla apostlarna. Allra sist visade han sig också för mig som ett ofullgånget foster. Jag är den minst betydande av alla apostlar och borde egentligen inte få kallas apostel alls eftersom jag tidigare förföljde Guds församling. Men på grund av Guds nåd är jag vad jag nu är. Och den nåd som han visade mig har inte varit förgäves. Jag har arbetat hårdare än någon annan apostel, fast inte i egen kraft, utan tack vare Guds nåd som har varit med mig. Och om det nu var jag eller de andra apostlarna spelar ingen roll, för detta är vad vi förkunnar. Och detta är vad vi har kommit till tro på. Här skriver Paulus till en församling i Korint, någonstans 20 år efter att Jesus har dött och uppstått den här någonstans 30 efter Kristus. Och här är någonstans 50 efter Kristus som Paulus skriver det här till församlingen i Korint. Och där finns det faktiskt fortfarande kvar vittnen som har varit med och sett Jesus uppstånd. Han har sett på ett tillfälle bara 500 som såg. Och ni kan ta flera av dem, lever fortfarande, så gå och prata med dem. Få vittnesbörden att Jesus är uppstånden. Och vi ska ta en sång här också som är Nothing But Blood. Alltså inget annat än Jesu blod är som det handlar om. Och det här är liksom kärnan i evangeliet. Att vi missade vägen. Vi liksom tittade ner och kom vilse på den här vägen. Och bara snurrar till och stannar till. Men Gud är den som visar på vägen. Och korset kan man säga är en sån där riktig tydlig vägmarkering. Som visar på riktningen framåt. Och vi får fästa vår blick på korset, fästa vår blick på Jesus. Inget annat än Jesu blod. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me idag är texten ifrån Johannes 21 i slutet på Johannes evangeliet. Och där så
får lärjungarna möta Jesus. Och det här är tredje gången som han visar sig för dem. Och vi gör som vi brukar göra. Vi tar och tittar på det klippet från Lumo Project som har dramatiserat evangelieberättelserna. Sedan visade sig Jesus igen för lärjungarna vid Tiberias sjön. Det gick till så. Simon Petrus och Thomas, som kallades tvillingen, Nathanael från Kana i Galileen, Zebedaios söner och två andra lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa till de andra: "Jag ger mig ut och fiskar." De sa: "Vi följer med dig." De gick ut och steg i båten, men den natten fick de ingenting. När morgonen kom stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Och Jesus frågade: "Mina barn, har ni ingen fisk?" De svarade nej. Och han sa: "Kasta ut nätet på högra sidan om båten, så får ni." De kastade ut nätet, och nu orkade de inte dra in det för all fisken. Den lärjunge som Jesus älskade sa då till Petrus: "Det är Herren." När Simon Petrus hörde att det var Herren knöt han om sig ytterplagget, för han var inte klädd, och hoppade i vattnet. De andra lärjungarna kom efter i båten med fångsten på släp. De hade inte långt till land, bara ett hundratal meter. Då de steg i land fick de se en glödhög och fisk som låg på den, och bröd. Jesus sa till dem: "Hämta några av fiskarna som ni just fick." Simon Petrus gick upp på stranden och drog i land nätet som var fullt av stora fiskar. 153 stycken. Och fast det var så många gick nätet inte sönder. Jesus sa till lärjungarna: "Kom och ät." Ingen av dem vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem, och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus visade sig för sina lärjungar sedan han uppstått från de döda. Den här platsen där Jesus visar sig är troligtvis kan det vara Tagba. Det finns en liten by på västra sidan av Genesarets sjö. Och faktiskt så har min profilbild på Facebook, den är tagen från den platsen, och där finns ett litet kapell. Och det är en väldigt speciell plats att få besöka och veta att här någonstans var det Jesus faktiskt första gången kallade Petrus. Och här fick han en upprättelse att bara gå på den rätta vägen igen. Och vi ser att det här är faktiskt tredje gången som Jesus visar sig för lärjungarna. Och första gången är ju samma söndagkväll när Jesus har uppstått, så visar han för lärjungarna. Sen vet vi att en vecka senare så visade han sig igen, och då är även Thomas med. Och ingenstans i Bibeln står det att Thomas tvivlar, så det har liksom vi lagt på den titeln på honom. Men jag brukar kalla honom Thomas realisten. Han ville se Jesus. Han kunde inte bara nöja sig med vad de andra sagt. Han ville verkligen få se Jesus. Och det faktiskt på något vis ärade Jesus, och han fick se honom. Och det är samma Thomas som också på kvällen, sista måltiden, som frågar: "Men vi förstår inte vart du ska ta vägen, du ska gå någonstans, men vi vill se vilken väg det är." Så Thomas är den som är, han liksom vill förstå lite mer. Och jag kanske, när jag håller på med kärnbibeln, så har jag lagt in väldigt mycket arkeologiska fynd och saker och ting som faktiskt hjälper till att bekräfta bibeln. Och man kanske kunde säga att den är skriven för realister som vill se, koppla bibeln till verkligheten och så. Men intressant att faktiskt så är det här tredje gången som Jesus visar sig. De två andra gångerna innan har varit på söndagar, så här är en av grunderna till att man faktiskt brukar träffas på söndagar. Sen läser vi i Bibeln att de samlades varje dag, så att det finns en kontinuitet. Men ibland är det bra att ta en stund tillsammans med andra troende, få fira gudstjänst och få stanna till, få se
hur den här veckan var, få tänka till och så stilla ner sig, låta Gud få tala, också ta upp riktningen, vad är nästa liksom vägpost jag kan se, var är riktningen framåt för mig att få gå. Och det står ju att i vers 3, då sa Simon Petrus till de andra: jag ger mig ut och fiskar. Och de andra svarade: vi följer också med. De stod ner i båten och står att de fick ingenting den natten. Och här så finns lite olika synsätt på det här. Var det rätt av Petrus att gå ut och fiska så här? Bibeln säger inte att det var rätt eller var fel. Men på något vis gjorde Petrus någonting. Han tröttnade på att bara sitta still. Jesus hade faktiskt sagt att jag kommer möta er uppe i Galileen. Men inte exakt var och inte exakt när. Och där kan man liksom bli lite: åh, hur har du tänkt det här? Vi som människor vill ofta veta exakt att så här ska det gå till och så ska det vara. Men ibland tror jag Gud vill att vi ska faktiskt få söka honom. Och ibland en viss liten väntan. Och liksom att vi söker honom och vill möta honom. Och här så när Petrus gör någonting så möter Jesus honom. Och när han börjar agera, och jag tror faktiskt att det är så att ibland så får vi börja gå. Vi kanske liksom inte vet allting, men hur ska det gå till? Men vi tar några steg i tron och börjar agera. Och när vi gör det så kommer Gud faktiskt att kalibrera och ställa in riktningen lite mer. Och vi ser faktiskt i det här samtalet att Jesus samtalar med, och det blir klart och tydligt att han faktiskt tillbaka till den kallelsen att få vara... att få vara en som bygger Guds församling och så. Och om vi backar tillbaka så finns en liknande händelse i Lukas 5. Jag ska läsa därifrån, Lukas 5. Och då står det så: en dag när Jesus stod vid Genesaret trängde folket på för att höra Guds ord. Han fick då se två tomma båtar som några fiskare hade lämnat vid stranden medan de sköljde sina nät. Han steg i en av båtarna och bad Simon som ägde den att ro ut en bit från land. Sedan satte han sig i båten och undervisade folket. När han slutade tala sa han till Simon: ro nu ut på djupt vatten och lägg ut näten. Herre, sa Simon, vi har arbetat hårt hela natten och har ändå inte fått något. Men eftersom du säger det så ska vi lägga ut näten igen. Och det gjorde det. Och när det gjorde det fick det en sådan mängd fisk att näten höll på att gå sönder. Då vinkade till sina kamrater i den andra båten för att de skulle hjälpa till. Det kom och snart var båda båtarna så fulla med fisk att det var nära att sjunka. När Simon såg detta föll han på knä inför Jesus och sa: Herre, lämna mig. Jag är en syndare. Både han och det i andra båten hade blivit helt förskräckta när de såg hur mycket fisk de hade fått. Och likadant hans kompanjoner, Jakob och Johannes, Zebedaios söner. Men Jesus sa till Simon: var inte rädd. Från och med nu ska du fånga människor. När de hade rott båten i land lämnade de allt för att följa Jesus. Och den här berättelsen, det här var ju ett par år tidigare. Och jag tror att Petrus mycket väl kommer ihåg hur det här hade hänt tidigare. Hur han hade liksom blivit nästan liksom: jag är en syndare, jag är en stackars liten människa. Men jag vill få följa dig Jesus. Och Jesus har sagt: var inte rädd. Från och med nu ska du få fånga människor. Och det här grekiska ordet för att fånga människor, det används bara på två ställen i hela Nya Testamentet. Det är här och så ett ställe i Andra Timoteusbrevet. Och det här ordet fånga, det betyder faktiskt att ge till liv. Ordet för liv finns i det här ordet i grekiskan. Och det betyder faktiskt fånga levande, att liksom tillfångata. Och det kan ha både positiv och negativ betydelse. Här har en enorm positiv betydelse, att fånga till att få liv. Att få liksom förstå vad verkliga livet är. I Andra Timoteusbrevet 2:26, där användes om människor som är fasta i djävulens snara, fångade liksom i fångenskap,
hålls instängda. Men här används ordet fånga för att få liv. Och liksom det blir som en twist i det här ordet, att det faktiskt blir något positivt i det här. Men här ser vi att samma ord används bara två gånger. Fånga till att få liv. Eller fånga att vara tillfångatagen och fast. Men här används det på ett otroligt positivt sätt. Och vårt uppdrag att vara en kristen, det har faktiskt att göra med att ta människor till Jesus. Men också att ta Jesus, eller också ta människor till Jesus. Så att vi tar Jesus till människor. Och det gör vi när vi liksom, man kanske ber för någon, man besöker någon, man hjälper, man tar Jesus till människor. Men det handlar också om att faktiskt få dra människor till Jesus. Och det kan vara stunder när man pratar med människor och man kan liksom slänga in en sån sak att, jag vet inte vad, varje god gåva, det kommer från Gud. Eller något ordspråk, om det här kommer faktiskt från Bibeln. Eller man på något vis liksom kopplar ihop och tar där vi är och får dra in det till den kristna tron, till Bibeln, till livet och se vad det handlar om. Att faktiskt få dra människor till Jesus. Och den här mötespunkten är så fantastisk när människor får tag på Jesus, vem han är och vad egentligen livet handlar om. Att få ha en relation med Gud, att få leva med honom. Så den här söndagen så vill jag liksom på något vis få att vi, de här tre punkterna, att vi stannar upp. Det får en stund när du får liksom se, var är jag någonstans? Vart är jag på väg? Och vi kommer att avsluta den här gudstjänsten med lite stilla pianomusik och lite bibelord som får vara sådana som får liksom se, vad vill Gud med mitt liv? Vi får stanna upp en stund och ta en stund och få liksom låta han få tala till oss. Den här veckan var jag på en begravning och i slutet så spelade organisten bara ett stycke och på något vis så stannade tiden. Jag bara satt där, hon skulle kunna ha spelat säkert någon timme, men bara få stanna upp och få reflektera över sitt liv, vad är jag? Och särskilt på en begravning när människor har fått lämna det här jordlivet och fått gå vidare. Och den här släktingen, jag vet att jag har haft många samtal med honom, men jag vet att han ville följa Jesus och vara en troende. Så då är det en ljus begravning, man vet att han bara tog ett steg till för att få vandra tillsammans med Jesus i evighet. Men att få ta en stund, att få reflektera. Vi behöver göra det. Ta stunder med det. Och när vi gör det får vi också vara beredda på att Gud faktiskt kommer korrigera. Att liksom, ja, vart är vi på väg? Att vi faktiskt får rikta in oss på nytt. Liksom kalibrera vårt liv med Guds ord, med vad han säger. Och han får visa den rätta vägen, få till rätta visa oss, som är faktiskt ett fantastiskt fint ord. Och någonstans också att vi tar ett steg i tro och vi börjar göra någonting. Petrus, han gick ut och började fiska. Jag vet inte riktigt om det var precis, det var absolut Guds tanke för honom där då, men han gjorde någonting. Och när han gjorde det så kom Jesus vid hans sida. Den heliga ande kallas parakletas, den som går vid vår sida, den som vill vara med oss. Och när vi börjar gå så finns den heliga ande med för att faktiskt få vara med och låta oss komma mer och mer på rätt väg. Och tänk att vi får vara i en rörelse. Och den här veckan kanske, för dig kanske det är att du tar ett, jag ska ta varje morgon och få börja med ett litet bibelord. Eller jag ska läsa ta en bok i Bibeln som vi ska läsa den här veckan. Det kan vara någonting som vi faktiskt får ta steg i tro och göra. Men jag vill till sist bara få skicka med dig Herrens välsignelse. Och så ta en stund och låt bibelordet få tala. Stanna till och bara få vara inför Herrens ansikte ett tag. Jag vill be att Herren ska få välsigna dig och få bevara dig. Jag ber att Herren ska få låta sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och jag ber att Herren ska få vända sitt ansikte till dig och han ska få ge dig av sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.
Var välsignad. Och på onsdag så har vi andakt igen och nästa söndag är det gudstjänst på nytt. Men ta den här stunden, låt Gud få tala in i ditt liv. Var välsignad.